Jag är helt tyst. Okej. Ska vi börja? Nej, det var inte. 4, 1. Alltså jag ska visa vad jag har. Jag använder, vad är den någonstans? Vad lite produkter jag har. Men vad är den någonstans? Nej, det här var inte min färg alls, kände jag. Det här under tiden. Det är, och det är liksom, oj, här var det något. 4, 4, 2. Men vad är det för något? Det är en sån här cuticle, alltså. Va? Mm. Men sluta nu, Karin. Yes! Ska vi börja? Jag har börjat.